Men tjena mors! Nu är jag tillbaka i Fredrikshamn här. Och i denna video ska jag se vad man får för 1000 svenska kronor. Och det är inklusive hotellnatt. Och vad man kan käka för 1000 svenska kronor. Och ja, vilken sort av hotell man kan få. Så vad får man för 1000 kronor helt enkelt? Sverige versus Danmark. Jag börjar i Danmark. Och jag har valt det här hotellet som är in här. Så häng med in till hotell Fredrikshamn heter det. Så finurligt. Så play begin, eller vad säger man? Versus begin. Så ja, då har man checkat in och klart då, så ska vi se vart vi har rummet. Jag har fått 332 tror jag. Och här är min kvällsbuffé. Det är det man har råd med i Danmark om man vill bo på hotell i Fredrikshamn då. Så, och det här är ju med frukost. Så ja. Ja. Så. Ja. Ja, lite datorerna. TV. Toalett. Ja. Ja. Ja, det är så här man kan få för... Hotell kostar 907 kronor. Och det här kostar... Ska vi se vad det här kostar, vad det är jag har här. Jag var på 365 discount. Som är någon del av Coop. Och det kostar 67 och... 67 danska. Vad kan det vara i svenska kronor tror du? Ja, det kan vi kolla upp här via våra kära appar i telefonen. Ska vi se vad 67 danska kronor är. Om vi kan få igång det nätet här. Hepp. Så då, nu ska vi se. Spänningen är olidlig. Oj, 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 oj. Vad är 67 danska kronor? Se om jag har spräckt budgeten på 1000 kronor. Ja, jag kommer att ha spenderat 1010 kronor i Danmark. Så ja, det är det här man får för drygt 1000 kronor i Danmark. 2000, ja jag är 23, men den här videon släpps i början av 24. Så vi har köpt då. Vi har köpt lite studentnötter. Vi har köpt lite lakris. Jag har köpt en proteindryck. Och sen har jag köpt en Pepsi Max. Och allt det kostar 103 kronor. Så, ja. Men vad... Det var vad man ska säga. Helt okej. Men frågan är ju vad man får i Sverige. Det får vi väl se. Men först ska jag ju avnjuta... Danmark och Fredrikshamn lite. Så ja, vi ses nog till frukost. Ja, det är inte så mycket mer att göra här. Klockan är kanske 9 så det blir en dansk tv-kväll med lite smått och gott. Så ja, men vi ser fram emot frukosten imorgon. Dansk frukost. Ja, yes. Vi ses i nästa klipp. Frukost. Aj, nom, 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 nom. Så ja. Ett. Och utsikten. Ja. Ganska centralt är det ju. Och ja. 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 Jag har inte så mycket mer att kommentera. Så ska jag känna om lite av detta. Så ses vi till Frulle imorgon. Yay. Men glöm inte det. 1000 kronor i Sverige. Först 1000 kronor i Danmark.
Och ni har ju sett vad man får för 1000 kronor i Danmark. Ja. Det här får man för 1000 kronor. Det här. Och mig får ni... Nej, mig får ni inte för 1000 kronor. Ja. Jag får ju lite duschtvål också. Ja. Sen så pratar de svenska i repan här. Det är positivt. Ja, men alltså får man en bajspåse. Ja, man får mycket för de här 1000 kronorna. Men vad får man för 1000 kronor i Sverige? Det är ju frågan. Men först ska vi ha nytta frukost som sagt. Så vi ses imorgon till Frölle. Yay! Natten här. Ja, sängen var... Den var skön. Nu ska vi köra frukost och häng med ut till frukosten då. Ja! Men så då, då har man fått i sig lite frulle och lite bacon. Har Svagen sagt i förra videon i Danmark. Danskarna kan sin bacon. Jo, men helt okej. Helt okej för de här 1000 kronorna. Så jag checkar väl upp där så får vi se. Så får jag se vart jag är. Trött är jag idag. Det ser man. Ingen morgonlägga skön. Men ja. Vi... Ja. Ja. Så, då är vi klara med Fredrikshamn då. Då ger vi oss väl till Sverige och testa vad man får för 1000 kronor i Sverige. Ja, man fick ju ganska mycket för 1000 kronor. Fick inte så mycket mat, eller man fick en frukost fick man ju också. Och lite snacks, så... Men tack Fredrikshamn! Så ses vi i Sverige någonstans!